Välkommen! Sluta, jag bara fortsätter nu. Välkommen till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette och Glamping Explorer. Här står vi och vad håller vi på med? Jo, vi reser runt och byter platser och är på olika ställen hela tiden. Och ja, vi gör allt högt och lågt och ingenting, höll jag på att säga. Men den här veckan tänkte vi visa lite grann vad vi har varit och vad vi har gjort under våra Spanienveckor, som de saker som ni inte fått vara med på hittills. Spanienresan går ju mot sitt slut, men vi tänkte visa lite favoritställen den här veckans vlogg. Och häng med det, så får vi se om detta är sista resan som vi har fått resa på det här sättet. Vi är faktiskt lite oroliga över det, och det har ju hänt mycket och det händer mycket här i Spanien. Och det här året, den här övervintringen, vintertiden i Spanien har varit lite Speciell annorlunda. kan man väl säga, väldigt speciell. Och det är mycket på grund av vädret givetvis, men det har hänt lite andra saker också. Och det kommer nog hända mycket mer i hela Spanien när det gäller det mobila livet. Det tror vi i alla fall. Men njut av det vi har varit, och vi visar lite grann av allt det vi gör. Så häng med nu, så kör vi! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Här ska vi inte stå idag. Vi ska hitta ett annat ställe att stå. Så, men det här är fint. Och man kan stå här. Här kommer han. Parerar in. Jag ska se om jag kan flytta den stenen då. Ska vi ställa oss där? Ja. Eller ska vi ställa oss ännu längre? Nej, det är så smalt där, det hoppar vi. Det är inte smart för att köra ut där. Säkert? Är det just det. Här framme Ja. är det ju sten. Ja. Ställer vi. Vi tar massa sand här. Ja. Och så kan jag köra upp där, för det är väldigt lågt ner där. Mm. Men där har vi lite trä och lite grejer. Mm. Ja, vi börjar med släkten, eller? Yes. Här blir våran plats idag. Hihi, så glad. Ska blåsa lite mer idag, men då får det göra det. Här har vi lite skydd av berget där också. Nu tar vi av släpet lite och riktar upp det så vi är redo för att åka härifrån snabbt och lätt. Det är också bra att ha det som en vindskydd. Ja, nu får du hjälpa mig. Jag ska hjälpa dig. Du lille kamerakvinna. Ja. Vi måste dokumentera vad vi gör för bus. För bus. Så. Nu fick vi flytta det. Nu ska vi köra upp på Slottsön. Ja. Tada! Ja, nu är vi på plats då. Ja. Men kamerakvinnan, hur kändes det att ta i lite? Det gick inte bara putta, du fick gärna ta i. Det är tur att jag har en stark karl. Tur att jag var en stark kvinna, för när du väl tog i så gick det mycket lättare. Ja, vad bra. Så tack!
Ja. Ja, men här kommer vi nog ha det helt fantastiskt idag. Robert har spritat sig idag med... Jag tog i lite stenar och det är så mycket... Det är bra att ha mycket... Kan du ta en snus i kylen till mig? Ja. Hur skönt får man ha det här? Ja. Lycka. Lycka, lycka, lycka. Tada! Ja, här har vi grejer. Perfekt garage. Allt möjligt med oss. Ja, tog de den spotten där. Perfekt för dem. Nej. Där känner jag mig nöjd. Nu hittar vi vårt boende. Tada! Här blir vi idag. Alltså det är kristallklart vattnet. Och det är inte kallt. Alltså vilken lycka. Här bor vi med några andra som njuter också. Du var i. En gång till. Jag gör inte om det. Hur du inte om det? Gött. Underbart. Ja, det här är lyx. Lyx. Den bästa utedörsen. Det syns inte. Mysigt.
Härligt. Nu låter jag det bråka lite. Mm. Nu stänger jag av den. Potatisen är strax färdiga. Mm. Det är gott. Och så ska vi slice upp den bara. Mm. Hur var det bara då? Skönare än vad jag kunde erkänna faktiskt. Men jag har också duschat av mig efteråt, fått av mig saltvattnet. Men nu börjar det. Jag är så jävla taggad. Kolla det här. Alltså, nu är jag glad och lycklig. Jag är inte förbannad längre. Ja, man känner sig bara, man ska nästan vilja, inte att kvällen ska gå, det är inte det jag menar, men alltså tänk att vakna här imorgon. Få soluppgången här. Nu kommer vi få solnedgång idag. Solnedgången här är magisk. Mm. Soluppgången, ja, det kanske inte riktigt. Lite, ja, på himlen i alla fall. Skoterutflykt imorgon. Ja, du har beställt det på kartan. Mm. Det finns stränder. Det har varit igenom lite off. Och då kommer ju skoten till sin nytta riktigt. Och idag blir det en liten utflykt till Alicante. Ja. Jag har ställt bilen på en ställplats. En mil, vad sa vi, en mil ifrån? Ja, ungefär. Ungefär. Fått ett tips från följare. Peter Bengtsson från Motala som Ja. vi träffade i La Marina, va? Ja. Så nu står vi här och tänkte att ta en repa, eller vad säger du? Jag hör knappt vad jag säger, jag står redan med hjälmen på. Jag är redo helt enkelt. Har vi allt vi behöver? Ja, det har vi. Ser vi coola ut? Ja, jag gör ju inte det förstås med Klart att du gör. stor hjälm och... Varför skulle inte du se cool ut? Ja, Klart att du gör. du ser skitcool ut. Du- Robban ser alltid cool ut. Nej. Men du, vänta lite, vi ska ta en liten... Vi måste ju ta en bild på det här också. Men vi syns kanske på vägen ner till Alicante. Så kör vi och ni följer väl med. Det är lite typiskt att det skulle bli varmt idag. Ja. Det är ju skönt, men nu har vi ju på oss mycket i byxor och grejer. Ja, ska vi gå igenom hamnen då tycker jag? Jag går på insidan. Ja, det ska vi kunna, va? Ja. Rätt stora. Är det dorados? Är det de vi äter? Ser ut som små malare, eller?
Om det syns något. Kolla vad mycket småfisk det är här också. Kan du hålla den? Man får svindel här med. Ja, ramlar ut i. Jag är väldigt glad att Jeanette sa det här igår, att vi bestämde det. Nej, men vi kan inte bara åka förbi Alicante. Det var ju några år sedan vi var här och snurrade med husbilen, men nej, det är speciellt. Vi brukar kalla det, låter precis som vi är här ofta, men lilla Barcelona. Den har allt Barcelona kan erbjuda fast i mindre skala. Och det är ju rössel på stranden även fast det inte är kanonsolväder. Vad gör du, hjärtat? My campfire. Business! The business. Nu går vi mot, går vi mot San Francisco, Kalle, Kaj. Först måste vi gå på den berömda Alicantegatan. Ja, det måste vi. Ja, nu går vi på den här berömda Alicantegatan. Här är jättefint, eller? Gå och ta oss en tapas och en copa vino tinto. Kan vi göra, tycker jag. Ja, jag vet inte. Nej, det är inte stängt. Det sitter folk där inne. Nej. Jag har varit här. Nu tar vi något nytt. Alltså de här träden är så pampiga. Det är våra Benjamin-fikus. Tror jag de heter. Mysigt, vackert, läckert. Nu går vi upp i gränderna här. Då kommer vi till vårt ställe som vi var för ett antal år sedan. Spännande. Ett favoritställe. Ja. Det fastnade i våra hjärtan, eller? Vi har pratat om det här stället, så jag ska lägga in det här, där någonstans eller där. Det som var väldigt speciellt just då tyckte vi, det var ju att det var nästan bara varma tapas. Jättegott. Ja. Nu kommer vi lite sent så nu får vi ingen mat, men vi är inte hungriga heller så det här passar oss perfekt. Ja. Ett litet depåstopp med lite öl och vin. Med mycket minnen också. Mycket minnen. Och det får du vara med och dela här idag. Så vi går väl och sightseeingar runt här efter detta och så hänger du med. Jättemysigt.
Gracias. Ya tiene una buena. Hittar du någonting? Nej, Nej. vi letar vidare. Men de har verkligen renoverat varenda swamp. Eller satt dit nya. Kanske är nya, de ser lite högre ut eller? Högre och nyare. Hola, buenas. Ska vi dela på en sån? Ja. This one? This size? Yes, please. And topping. Vad ska vi ha för topping då? Pistage, hasselnöt. Jo, jag älskar hasselnöt. Men okej. Mm. Can I have hasselnöt and that? Ja. Kolla. Ja, börjar du? Vad bonnade på? Den grekiska yoghurt är lite sur. Lite? Jag tror det var glass. Det är hälsosamt det. Ja, men du. Jättegod efter en stund. Stund. Ska det vara gott med en gång? Ja, då fick vi lite att bita i. Eller Jeanette har lite att bita i. Den var god. Jag är nöjd. Perfekt, du får en för mig själv Ja, då. det får du. Ska jag gå och hitta en lite galato istället? Eller gelato heter det, va? Gelato. Ja, men vi går vidare här. Här har vi mannekängen. Välkomna. Välkomna till min klubb i Alicante. Vi öppnar snart och ni är välkomna för att boka bord. Och medan ni väntar så kan ni alltid ta någonting i baren. Men välkomna till Betong Brut. Nu måste vi ta skoter så vi får skippa det här Ja. idag. Det får bli en annan gång. Nu tar vi oss till närmare byn där vi Närmare bor. ställplatsen. Ja, där fanns någon by. Ja. Kanske vi hittar någon mat där, vi får se. Men Mini-Blackie står kvar och jag är nöjd i varje fall. Men dubbla lås och lite sånt så... Nej, man ser ju det att Mini-Blackie sticker ut bland mängden här, va? Jag ser lite mer tuffare ut än alla andra. Ja, visst. Den kanske är lite renare än alla andras. Och det är massa salt på den. Nej. Den här är lås. Och lås. Så här ser denna ställplatsen ut. Ganska ny är den. Där ser ni servicehusen. Fräscha, duschar. Man diskar och det finns tvättmaskiner.
2 torktumlare och 2 tvättmaskiner. Diskplatsen, varmvatten faktiskt. Det gillar vi. Duscharna vill jag inte gå in i för det är folk som duschar där nu, men helt okej. Fräscha. Och här är poolen. Den hade inte jag doppat mig. Det är ju för fan grönt vatten i. Ja. Det har inte varit någon speciell vinter här. Men det jag vill berätta lite om, det är den här ytan här bakom. För tanken är att den här ställplatsen ska expandera. Det ska komma hit en restaurang. Det ska byggas en riktig pool och glampingtält. Eller om det blir bungalows, villavagnar. Men någon form av glampinggrej kommer det bli. Det är roligt när det finns framtidsplaner. Och den här är ju väldigt ny, den här ställplatsen. Så ja, det behövs. Vi tog ju skotern. Härifrån var det 1,4 mil in till centrum Alicante. Det tar 20 minuter med våran lilla skoter. Funkar kanonbra. Vad kostar det då? Jo, det kostar 18 euro. 2 vuxna utan el. Per dygn. Det är inte billigt. Men det är ju inte dyrt heller. Men ja, vi behöver ju inte el. Men hade man stått här under en längre period så kanske man hade... Ja, thank you very much. Så vi håller väl på här och går runt och visar hur det fungerar. Och då tyckte en tysk tant att det var roligt att köta lite. Här är plattan. WC, svartvattentömning och gråvattentömning och vattenpåfyllning. Och receptionen där. Då var det dags att spola av lilla minibläcke här och tänkte schamponera den lite lätt så där och så bara spola av det värsta. Men det är dags för det nu. Jag har fått vara med. Den är lite sketen och dammig. Så jag tar fram lite roliga grejer. Jag har fyllt min lilla sprayflaska, hälften med vatten. Bara några sådana här tryck med husbilskem, keramiskt shampoo. Det är så drygt och så bra. Jag använder det till plåtelsen, till släpet och även nu lilla mini-blackie. Jag tar några till, jag behöver inte det, men jag gör det. Jag gör det bara för att jag kan. Tar jag denna så ska vi skaka om det här lite. Pumpa upp den här. Det här är ju inte den bästa. Jag köpte den i en Kina-butik. Har ju bättre hemma, men jag tog aldrig med mig den. Men vi tar och låter det här få jobba lite. Och det är väl det som är det viktiga i dagens läge. Man tar väl inte sig så mycket tid. Och det är väl det som är felet, att man måste låta kemikalierna få jobba. Och det var ju inte mycket tvättmedel eller shampoo som jag tryckte i den här. Däck och fälgar och in emellan här lite, får gotta sig lite här nu. Den här, den var ju halvfull. Så
med keramisk schampo. Nu har den stått och gottat sig i 5 minuter. Så nu är det snart dags att spola av den. Och då ska jag visa min lille nye kompis. En sån villhöver bra ha-grej som man inte kan vara utan. Det är ju den här. Gardenas mellantryckstvätt. Och då har jag en sån här flaska som finns här nere. Som vi köper vatten i. Kanonbra. Jag har faktiskt, som jag inte får säga egentligen, men jag har köpt ett kraftigare batteri. För när vi... Så jag har 2 batteri med mig. Så här ser den ut. Här är silen. Alldeles perfekt. För i vattenflaskan så går den ner. Exakt. Nu har den ju stått här och gottat till sig med schampot. Det keramiska schampot ifrån Husbilskip. Nu är det dags att skölja av lilla Blackie. Ska den ju suga upp lite vatten här då. Där kommer det. Och den här kan man ju då byta olika munstycken på. Så man får med 3 stycken. 40 grader, 15 grader och 0 grader. Jag har 40. Ska vi testa 15? Jag vill se hur det fungerar. Det kommer bli en liten mindre rakare, ser ni det va? Oj vad det pärlar så fint. Men skillnaden är att när man låter schamporna få verka så inte bara lägga på och spola av med en gång. Man måste låta kemikalierna få tid att göra verkan. Jag har inte ens använt en svamp denna än. Jag är jättenöjd. Och den här lilla laddan, den kan vi ladda med invertern eller våran, ja, vad som helst. Men någonting annat som är rätt, man behöver inte ha den här, jag har så att den kan vara kort och smidig också. Men jag tycker det känns gött att använda det. Så då är Mini Blackie avtorkad också. Det är ju halva grejen när man har tvättat ett fordon, att man torkar av det så att inte de här tråkiga kalkavrinningarna syns överallt. Men det går ju lite fortare att tvätta den här lille än plåtisen. Det är helt klart. Men det är en skön känsla. Helt klart. Väldigt skönt. Nu är det dags att krypa in lite, tror jag. Det är lite kyligt, solen är inte framme. Så det är inte skönt. Men ja, det har varit en fantastiskt rolig dag. Jag var inne i Alicante igen. Kolla runt lite och sådär. Och tvättat. Ha! Ja, som ny igen. Så tack för nu, så syns vi snart igen. Helt fantastiskt. Och vi har ju kommit fram till lite grann nu när vi har rullat till Spanien. Vi har ju varit på så himla många olika platser. Vi har varit på campingar, väldigt få, för det har ju varit så himla knökafullt i Spanien. Vi har varit på några få ställplatser och lite olika så. Men det behövs ju mer servicefria platser. Ja.
Spanien, det kommer att hända mycket i Spanien tror vi. Ja, det är mycket förbud kommer det bli för lokalbefolkningen och spanska kommuner kokar lite hur vissa beter sig väldigt illa. Det måste vi säga. Ja. Det har vi sett skräckexempel på den här resan att de boar in sig, de campar, de använder det inte som en ställplats eller parkering. Nej, Det kommer att hända mycket i Spanien tror vi verkligen. Och det kommer nog komma lite andra restriktioner. Och vi funderat flera gånger på varför tar man inte och bötfäller mer eller tar betalt. Alltså jag säger det för att det behövs organiseras upp. Men det handlar ju också om att många bäckar små känner jag. Att många av de här strandparkeringarna som är populära där det kan stå 300-400 fordon. Men ta en liten avgift alltså för att kunna kanske ta dit någon tumning och fyllning. Alltså, de kan bekosta grejerna själva med de inkomsterna de kan få. Ja, som alla husbilar betalar. Det här året har nog varit också väldigt exceptionellt extra speciellt på grund av det dåliga vädret. Ja. Många som har velat åka till Portugal har stannat i Spanien. Det har varit andra förutsättningar tror jag som har gjort att det har blivit lite kaosartat. Och de ställena som de brukar eller har stått på tidigare år, de har blivit nedstängda. Där får de inte stå längre. Det har gjort att folk har rört sig i andra regioner och det har samlats mer på samma plats. Och då blir ju trycket på det stället väldigt intensivt och då kanske det inte funkar som det har gjort tidigare. Nej. Det har blivit för mycket. Det har blivit för många fordon på de här platserna. Och då blir det stora kraftiga reaktioner. Och det har vi sett. Ja. Spanien har ju gått ut med lite artiklar och... Ja, lite olika saker. Men det har blivit en debatt tror jag på ett annat sätt. Har vi förstått. Så vi är lyckligt lottade och tänker att det är den sista gången vi har fått vara på de här fantastiska platserna. Där man faktiskt har fått stå ett dygn eller så. Så att vi ska inte tro att vi gör massa olovliga saker. Utan vi parkerar med bra tanke i bakgrunden. Ja, men så är det. Och nu när vi är i Katalonien, norra delen. Här finns det så mycket campingar och mycket ställplatser. Men här är ju inte vädret med då. Så det är ju därför alla åker söderöver. Fast idag tycker jag det är vindstilla och väldigt gott här. Ja, Nu har jag på mig för mycket kläder idag Ja, känns det som. jag fick inviga min lilla vinterväst här. Men vi måste säga så här, vi är ju snart på väg ut i Spanien så det här blir nog den sista resan ifrån Spanien. Vi kommer göra det in i Frankrike och Tyskland på vägen hem. Hur vi reser vet vi inte, allting beror på vädret. Ja. Men vi vill ju också visa er på de platserna vi har varit på och bara haft magiska stunder. Så att vi flikar in lite här och där i denna filmen. Ja, vi vill verkligen visa. På grund av vädret har inte har varit med oss, men vi har haft det fantastiskt i Spanien det har vi. denna vintern Det också. har vi. Och vi har verkligen boat in oss ordentligt i våran plåtis. I plåtisen. Tanken var ju hela tiden att vi skulle boa in oss på en camping. Och definitivt i Portugal. Det var ju hela planen från början. Den fick vi ju ombestämma oss om och vi har verkligen bott in oss. Vi har räknat ut att när vi är hemma igen så har vi bott i 100 ett streck. Hur många dagar? 103 nätter Ja. i ett streck på en sån liten yta. Det har varit mysigt. Ja, det har varit jättetrevligt. Men man glömmer fort. Det började med mycket regn. Sen har det varit mycket blåst. Men man glömmer fort. Men vi är lyckliga ändå. Ja, det är vi. Men tack för denna veckan och så syns vi snart igen då. Någon annanstans och vart, det vet vi inte. Men jag hoppas att du är med. Ja då. Hej så länge. Hej då!